Så där här har jag då en cylinderformad pool som har en diameter på 6,5 meter och ett vattendjup på 1,2 meter. Hur mycket vatten rymmer den här poolen? Och volymen för en cylinder så vi skriver volym här. Är det detsamma som bottenarean gånger höjden. Och bottenarean för en cylinder det är ju detsamma som arean på en cirkel. Och Arean på en cirkel bestäms av radien i kvadrat gånger pi. Sedan så har jag då gånger höjden då för att få volymen. Och jag vet diametern 6,5 meter så jag tar 6,5 genom 2. Så får jag veta radien. Så radien här är lika med 3,25 meter. Och höjden på den här cylindern, det är detsamma som vattendjupet. Så höjden är lika med 1,2 meter. Så volym är då lika med 3,25 i kvadrat gånger pi gånger höjden som är 1,2. Ungefär lika med och jag har två värdesiffror jag börjar med. Här får jag ju tre värdesiffror men det är bara på grund av att jag inte avrundar någonting här. Men jag avrundar till två värdesiffror sen då i svaret. Så 3,25 i kvadrat. Multiplicerat med pi som jag har där. Multiplicerat med 1,2. Sådär. Och då får jag det om jag trycker S till det där. 39,8. Alltså 40. Och Sen har jag enheten meter så det blir meter kubik. Så den här polen den rymmer 40 kubikmeter.